jättefarligt Anders, du kan halka. Nej, jag vill inte att han gör det där. Nej, snälla Anders! Alltså Anders, snälla! Nej, alltså Erika, det är du släkt med honom, inte med mig. Ja, men snälla Anders, gör inte det där. Där är den farliga kanten. Det var inte så farligt va? Det finns folk som har gått där. Men fattar inte du hur läskigt det där ser ut? Om du hade bara, ja, en sekund fått några rullstenar under fötterna, hade du försvunnit ner i havet och dött. Hade han dött? Ja, det hade han. Men folk hade ju gått innan han. Nej, det tror jag inte på. Gå framåt nu. Jag tycker det här var jätteläskigt. Okej. Okay. Eller vad var det du sa? Ja, det är resan som är målet. Nu är det färdigt. Rest. Vi kommer inte fram till målet. Men det är resan som är målet, så vi fortsätter resan. Ja, vi fortsätter resan. Kom vi dit nu? Akta dig Erik, du går inte så fort fram. Snälla. Nej, det här går ju inte. Nej, snälla. Snälla. Erik, snälla, håll inte på så här med mig nu. Nu blir jag faktiskt nervös. Kan inte du gå fram för mig? Kan du inte gå fram för mig? Klarar du gå här då? Jag vet inte. Ska jag ta din påse då? Klarar du verkligen det? Men klarar du det här i frågan? Nej, jag vet inte. Men alltså inte med en kamera ansiktet. Nej, nej. Nej, det där vet jag inte om mamma klarar. Där Anders går. Ska vi vända? Ja, så. Vi får låtsas att vi har varit här. Ramlar du ner här så dör du, Erik. Dör jag? Ja, allihopa. Vad ska alla då? Ska jag ta ett kniv rakt ner? Vad skulle du säga då? Va? Då skulle jag försöka stoppa dig. Det kommer jag bestämma mig för att hoppa ner. Ja, det är inte bra. Titta på mig. Titta, filma! Ja, men snälla Anders, gör inte det där. Stick i otur, mamma, att vi inte kunde ta oss till målet. Men det var väl ändå resan som var målet, eller? Ja, det är töntigt va? Men jag får mest adrenalin av det Anders gör. Gud vad läskigt det här är. Målet med resan var ett bad. Och nu ska vi åka tillbaka till hotellet och bada i poolen. Ja, kommentera och like om ni vill se fler mamma med videos. Jag kommer bli så besviken. Det kommer vara tummen ner. Hur många tummar ner? Nej. Kommer jag klara? Jag klarar inte mer än 10 max. Ja, för varje tumme upp så kommer jag träna en timme extra varje vecka. Det var bra. Det var jättebra. Herregud, hur fan. Okej. Okay. Jag tänkte att jag skulle få koppla av. Paraplydrinkar och talas om sådana, Erik. Okej. Hej då. Säg hej då. Hej då.